Hi, hello, it's Mickey. Hi, hello, it's me. Nej, men jag ska skoja. Idag så ska vi köra något lite annorlunda, speciellt alltså, eftersom att det tog väldigt lång tid när jag kollade på YouTube-videos. Alltså, eller jag har ju sett, alltså, jag kollade på kattvideos och typ sånt. Alltså, det var allt jag såg på. Med såhär YouTubers, makeup girls och sånt. I didn't watch them at all. Alltså verkligen såhär, dupp! Men sen i typ trean någon gång, då började jag kolla så att jag inte ens kollade på alltså, riktiga alltså, YouTubers på typ ett år. Och så att jag aldrig hela mitt liv följt en YouTube-tutorial med smink. Så idag så ska vi testa en Nikki-tutorial. Och det värsta är att hon är verkligen makeup pro. Och så kommer Fredrik här och bara hej, förhoppningsvis så ser jag inte ut som en sten. Så att häng med när vi ska följa efter en Nikki-tutorial. Och se om jag kan klara mig eller om jag kan se ut som en sten. Och hon ser ut som en glovness. Men vi lär mig att se så här. Välkomna fall till denna video, så att häng med. Jag kommer dock inte använda exakt samma sak som hon använder, som att hon använder sadly but true saker som blir djurtestade, och då tänker inte jag använda dem eftersom, och sen kan inte jag ha ett lika gigantiskt förråd av smink som hon har, eftersom att hon får massor med skickor gratis till sig och hon har en större inkomst som jag har och lite mer plats och hon jobbar med det, så att hon har lite mer grejer. Men hon börjar med en återfuktningsspray och då kör jag också to get that glowness, freshness, realness, bam, you feel it honey, yes you do. Hon använder ju någon hattartarta grej som inte riktigt vet vad det är, så att hon kör ju någon spray foundation, men I don't have that, så att vi kommer ta en helt vanlig foundation i flytande form, för att jag har ingen sprut foundation, vem brukar nu ha det? Men hon använder en borste i alla fall, så att Zack kommer också ta en borste. Då tar vi borste och kör. Så, och då när jag tar på mig foundation så är det dags för nästa steg, och hon har en pop-tartier, jag vet inte riktigt om man heter pop-tart, något sådär, och jag har inte den, för eftersom, som jag sagt tidigare, jag tar vad jag har och jag tänker inte köpa något nytt bara för det. Och till skillnad från Nicky så är jag fair slash light, för jag inte är riktigt fair, så blek inte jag, så vi kommer ta under ögonen, lite här, lite här. Lite under ögonen och lite här. Och ni som har sett på Nicki Tutorials kanal tidigare vet att att vara lite och ta lagom, that's not her thing. Så today, vi kommer köra på stort. Vi kommer bika, vi kommer köra lager på lager, det kommer bli mer och mer och mer. Och jag kommer ha mer smink på mig än någonsin jag gjort tidigare. Och eftersom jag inte har någon riktig beauty blender som hon har eller sådär, så får jag bli såhär budget lilla, för att alltså, jag har det. Och alltså än så länge så tycker jag faktiskt att det är ganska likt. Men det är bara för att vi kör typ exakt samma likadana metoder. Och då blir det lite så här: what's the difference? I can be a makeup guru too! Nej, så att nu ska vi bika och jag har inget high-fancy puder, alltså jag har puder från Kix. Nu är det stora problemet att jag är så torr i mitt ansikte, så att jag gör ju aldrig det här steget. Men vi kommer ta en big ass brush. För att jag har inget Murphy, plus jag läste någonstans att det var djurtest, så jag var så like, no. Så att vi ska ta och svätta hela ansiktet med det här från Kix, för att jag hittar inte det från... jag brukar ha från Lumine, så att nu kör vi. Och då sätter hela ansiktet och jag ser redan nu hur torr jag kommer bli och hur hemskt allt kommer bli. Men vad är det med 100 år? Vi ska följa en tutorial för första gången och det ska bli bra. Men jag har inte sett att ta bort hennes bakning, men jag ser att den är borta, så att vi need to take away this Nicki girl. Vad har vi sagt? Det var bara att skaffa ögonbryftning ensans. Såg ni? Hon gick från, åh jag har inga bryn, till bara bam, hon har flawless, bang, bryn som är helt perfekta. Vad hände där? Vad hände där? Varför kan inte jag också ha så bara bam, jag har nu bryn. Men jag ska vara tydlig, då gör jag väl mina bryn då, Nicki. Här ska jag följa din tutorial och förlängestans så har du ögonbryn. Det är inte okej, det är inte okej. Så då har jag också bammat till mig på ögonbryn, för jag vet inte riktigt hur Nicki gjorde, för eftersom att hon bara bammade fram så hon var framme, men jag har lite. Hon adderade en vit färg över hela ögon. Och då ska jag också addera en hel vit. Och då ska vi också cut or crease out. Jag vet inte riktigt vilken färg det var, för jag har inte samma palett. Och jag vet inte riktigt vilken borste jag har, för jag har ingenting från Murphy, för att jag har hört om de djurtestade. Men I have no idea. Men nu ska vi också hitta vår lilla crease. Har jag en crease? Jag vet inte, men... Nicki, help me! I can't do this alone! I can't! Om jag ska vara ärlig just nu, så vet jag inte riktigt vad jag gör. Men jag känner, we do this for you, Nicki. We do this for you. Och så tar vi lite mer vitt för att clean this up, som hon sa. Godness of love, godness of gladness, godness of everything.
Nicky, jag önskar ju precis att jag förstod vad du håller på med. Men jag vet inte, men vi tar också lite och kör under. Och... ah, hon visade två färger och jag fattar ingenting. Så att jag antar som bara tog först den här och sen den andra. Och just nu ser det ut som att jag är döende sjuk. Men... vi får det funka, vi får det funka. Men jag vet inte riktigt när de tog den andra färgen, men vi gör det nu. Jag är ju inte så fancy av mig, så jag har min sån här vita eyeliner från NYX. Men jag säger bättre än inget. Dock så börjar jag känna så här, liksom bara, vart började allting gå fel? Vad skulle jag kunna ha gjort bättre? Det här ser inte bra ut, så jag börjar skämmas, men... och för att få min inner corner blend verkligen shine och visa sig fulla potential så tog hon någon rosa-aktig skimrig färg. Och vi tar också någon rosa-aktig skimrig färg. Inte exakt samma för att jag inte har samma palett. Men eftersom inte jag har några gigantiska huggerfärser så kommer det få bli dessa. Och ja, det är de jag har just nu. Alltså jag har, brukar ha större, men just nu är de enda jag har hemma så att det får bli dem. Men idag frågar jag dig, tar du ingen mascara innan du tar på dig hela fransen? Alltså ingen alls. Nej. Nu gör inte jag det heller då. Varför bara som du inte väntar tills limmet har torkat? Tror du att vi alla förstår att det ska göra så? Nej, nej, det förstår vi inte. Du ska ju rädda oss här. Jag ska bara blåsa. Alltså jag bara, vi ska följa. Det kommer gå jättebra. Hon vet vad hon gör. Hon sög på förklara. Hon missade en massa steg. Man bara, vad gör du nu? Varför tar du ingen där? Hallå, va? Det är som hon sa, det är så att jag ska låta det torka. Man bara, tänk om det är någon helt nybörjare som var väldigt, ser det här som min första vid. Så, okej, vi får ignorera det faktum att den här fransen kom på typ 1000 miljarder gånger bättre än denna. För den här bara, hej, jag vill inte synas, jag vill tynga ner det här. Utan den här bara, damn, look at that big eye. Nicky girl, varför har du bara mascara på underfransarna? Dina överfransar vill också ha lite kärlek och så, men... då ska vi bara ge kärlek till underfransarna, för det var Nicky här. Som jag tänkte och trodde, så hon kommer inte använda något, någon mascara på sina överfransar. Vilket kommer få det här se jättekonstigt ut, visst du ser mina såhär underfransar jättetunga, jättevackra ut. Men jättetunga. Och de övre ser ut inte, alltså de är varken böjda eller sitter ihop med de här eller samma färg som jag ser. Det ser underut, men... ska göra som Nicky gör. Hon har en liten konstig miniborste som jag ska ta till ögonskugga. Men hon kontorar med den och då ska vi också kontorar med den. Så, och då så ska vi tydliga med mitt fälsputer böjka här och böjka här. Så då kör vi. Jag förstår dock fortfarande inte hur hon kan kontora med en liten, alltså värsta miniborste. Cause I don't get it. Som ni ser, alltså mitt är ju jättesåhär sträckigt. Och vi ska kontura näsan, ingen aning med vad. Men vi hade ändå tagit det hon har säkert från hand till det jag har. Nicky, jag vet inte riktigt hur du manage. Men just nu ser jag ut att ha, alltså jag vet inte riktigt hur jag ser ut. Alltså jag vet inte riktigt hur you ladies look. Men ju längre och längre in vi kommer, ju hemskare och mer som i skogsdömt troll ser ju faktiskt ut. Och det här är inte nice, men let's splash this on. Och hon fortsätter använda produkter från den där paletten som jag inte har. Så att vi kommer ta vad vi vill highlighta med. Vi tar den här. För den har vi ändå använt. Och sen så tar vi lite in highlighter. Och nu ska vi highlighta. För hon highlightar på. Det ska vi också göra. Jag har inte riktigt de produkterna jag har. Men jag kan göra någonting liknande eftersom vi har rött. Lipid lipstick från Colourpop. Och så har jag glitter. Eller jag har lipgloss från Colourpop. Så att vi kör den bästa situationen och kör. För alltså, någonstans gick det fel och jag vet inte riktigt vad det var. Kan det vara att hon typ hoppade över vad som är streg? Kan det vara att jag inte hade samma produkter? Kan det vara att jag suger? Alltså just det ser ut som typ en uppknullad typ hora, men... jag känner, vad är det om 100 år ibland får man se ut? Det ser ut som man är lite där och det är bara sånt som är livet. Ja, så ska vi köra... alltså jag tror vi ska köra på Whammies. För att jag har tyvärr inte den hodan eller. Men... ganska väldigt glitter ändå. Så, och det var alltså final look. Och då ska vi ta lite setting spray för att sätta det. Och alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag vet inte riktigt vad jag gör för betyg. Men alltså, jag förstår inte folk som... alltså det är folk som verkligen följer tutorial och sådär. Vad är det svåraste jag gjort i mitt liv? Och sen, hon hade ju lägger typ en sån här till kontor. Men man, alltså jag måste ju minst en sån här stor borste för en kontor. Men Nicky vet vad hon gör. Och så vet inte det. Man bara, den heter Easy Fall Makeup. Man bara, det här var inte easy. Alltså, jag bara, Nicky, vad gör du med mitt face? Jag så tänkte att vi kunde vara friends. Vi kunde se bright. Vi kunde slöja. Och nu gör det här till mitt ansikte. Det här var halvtid för idag. Hoppas jag tyckte det var bra. Och förhoppningsvis så om ni följer tutorial så får ni på bättre lycka än vad jag får. Så att det här så syns i nästa video. Puss och kram.